Best For Soil Solarisering – Praktisk information Hej! Jag heter Miguel och jag arbetar i Almeria i södra Spanien. Här är solarisering en vanlig metod och i denna Best For Soil-video kommer du att få lära dig hur och under vilka förhållanden den fungerar. Solarisering av jord är en metod för smittämnessanering. Som sådan syftar den till att reducera, före sådd, mängden smittämnen i jorden. Det slutliga målet är att uppnå en ekonomiskt väsentlig minskning av sjukdomen för minst en säsong. Solarisering av jord innebär att man täcker den, efter tillräcklig fuktning, med en tunn genomskinlig folie av polyeten eller annan plast under minst fyra veckor varje år när det är som varmast och soligast. Dessa förhållanden är avgörande för en framgångsrik solarisering och därför är denna teknik inte användbar i hela Europa. Solarisering kan fungera bra i områden med medelhavsklimat, vilket betyder soliga och varma somrar med perioden juni till augusti som den bästa perioden för en bra solarisering. Intresset för solarisering började när odlare och andra verksamma märkte att den plasttäckta jorden blivit varmare än resten. De undrade om denna temperaturökning skulle kunna räcka för att hämma smittämnen, särskilt i intensivt odlade jordar. För detta ändamål utformades förhållanden som liknar pasteurisering, där man vattendränker det översta jordlagret och värmer det med solstrålning. Den temperatur som uppnås i solariserade jordar i Medelhavsområdet under sommaren kan vara dödlig för de flesta skadliga jordburna nematoder och svampar. Topptemperaturer på över 45 grader Celsius uppnås vanligtvis på 20 cm djup där de flesta smittämnena bor. Således kan denna metod reducera mängden smittämnen i jord med hjälp av hetta. Den dödliga effekten av solarisering kan kombineras med organiska tillskott. Detta kallas biosolarisering och innebär tillsats av organiskt material i jorden innan du tillsätter vattnet och täcker med plastfolie. Biosolarisering kombinerar fördelarna med solarisering med de som kommer av nedbrytning av organiska ämnen. A. Kemiska föreningar som är dödliga för smittämnen. B. Ökning av gynnsamma mikrober. Och C andra förbättringar kopplade till jordhälsa och bördighet. Nyttan av solarisering ökar i kombination med organiska tillskott. Djurgödsel, gröngödsel, rester av grödor eller biofumigerande grödor kan användas som dessa organiska material. Det finns många exempel på effektiv kontroll av jordburna smittämnen med biosolarisering och solarisering. Nematoder och svampar har studerats i omfattande laboratorie och fältförsök. Några exempel är sjukdomsalstrande fusarium hos nejlika, melon, tomat eller gurka, fytoftora capsici och fytoftora parasitica, meloidogyne incognita, Meluidegyne javanica, Betisilium dahliae, Risoctonia solani, pyrenoketa lycopersici och Pratulencus tornei.